Ja, för det var happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Charlotte. Happy birthday to you. Ja, känna fiskfena. Idag, eller åtminstone den dagen ni ser den här videon, såvida ni ser den här videon på den första dagen den kommer ut, så är det Charlotte, min väninnas födelse då. Ja, för jag filmar nämligen det här långt i förväg. Ja. Charlotte, döpt efter karaktären Charlotte ifrån Pretty Little Liars. Nej, det är hon inte alls det. För Charlotte är i min ålder och därmed född jävligt långt innan Marlon King någonsin skrev det första raden i manuset till Pretty Little Liars. Ja. Så, ja. Och förresten, ifall ni ser det här, jag vet inte om ni ser det här, kom inte ihåg exakt om det här kommer ut före eller innan födelsedansvideon om min underbara Holly, men i den videon glömde jag att sjunga Happy Birthday, förlåt, men så är det, ja, hur som helst. Så är det den dagen den här videon kommer ut, min väninna Charlottes födelsedag, ja, så är det. Hon är ju en väldigt talangfull och bra person, Charlotte, ja. Först och främst är hon en fantastisk danserska, ja. Utan tvekan, ja. Det är ett faktum vi ej kan förneka det. Ja, så att säga. Ja. Hon är extremt talangfull. Ja, det, så är det. Tycker man inte det, då kan man ingenting om dans. Så är det, ja. Hon är otroligt talangfull, som sagt. Ja. Det har jag sett med mina egna ögon flera gånger, så att det kan jag garantera 100 jävla procent. Ja. Och eftersom det som sagt är hennes födelsedag när den här videon kommer ut, det är därför jag har vit skjorta och slips på mig nu. Ja. Så är det. Ja. Under den här rocken som jag brukar ha på mig i mina svärdlektionsvideos. Ja. Som jag brukar göra ibland på engelska. Ja. Vill ni se dem så kan jag länka till några av dem nu här uppe i korten eller någon annanstans. Ja, om jag kommer ihåg det. Ja. Redigerings-jag, kom ihåg att göra det sen. Ja. Vi får göra det sen, som Petsson sa. Ja. Jo. Ta med rackarns, baby. Ja. Jävla skit. Ja. Holly är inne i duschen än, tror jag. Och lilla Teja är hos en kompis. Ja, så är det. Ja. Ifall ni undrar, ja. Imorgon ska Holly och Teja och jag spela brädspel igen. Kommer bli grejer det, vet du. Tycker jag i alla fall. Hoppas jag Holly och Teja tycker också. Men det tror jag nog. Kanske i alla fall. Jag vet ju inte 100 om de tror det. Om de tycker likadant som mig, men till 50% tror jag det i alla fall. Kan jag vara säker, men inte till 100. Ja, så är det. Ja. Det är inte dumt det. Ursäkta. Det är inte dumt det med brädspel. Det kan vara otroligt underhållande. Ja. Tycker kanske inte ni, men tycker jag i alla fall. Ja. Särskilt när jag spelar det med några av mina vänner. Eller med Holly och Teja. Ja, så är det. Ja. Spelar jag det med någon annan, då är det ju lite tråkigare. Ja. Ja. Oj. Ni får ursäkta, det är svettigt som fan här inne just nu. Ja. Men det accepterar jag och står ut med. Ja. Hellre det än att det är kallt som i ett eskimoiskt jävla skithus som det var för några veckor sedan. Ja. Det var ju dåligt det. Ja. Fan. Och om ni inte vet vad jag menar med kallt som i ett eskimoiskt skithus, så betyder det att det är jävla satans kallt. Ja, så är det. Ja. En del av er kanske hade räknat ut att det var det betydde, men en del kanske inte visste. Men nu vet ni! Ja! Ja, det är humor! Ja! Inte black comedy, utan sån här annan vanlig mainstreams humor. Eller laggårs humor, säger en del. Ja. Eller satkärrings humor kan man också kalla det för. Som en del gör. Ja. Jo. Det här är sån humor som han, Kingen Anders, skulle ha tyckt om förr i tiden förresten. Ja.
Kom jag på nu. Ja. Det var ju en rackarns filur där förut. Han är kingen Anders alltså. Ja. En gång i tiden är min bästa vän. Ja. Men nu har inte jag umgåtts med honom på flera år. Utav personliga, hemliga orsaksjävlar. Ja, så är det. Ha det bra. Vi ses i nästa video. Hej då. Ja. Ha det bra som sagt. Viva la revolution!